Filip Sandén, född 1954, har under åren kommit att medverka i en mängd film, tv och radiouppsättningar. Sandén fick som 25-åring sitt stora genombrott när han spelade titelrollen Mozart i Peter Schaffers iscensättning Amadeus. Sedan 1979 är Sandén skådespelare och regissör vid Stockholms stadsteater, där han spelat huvudrollerna i bland annat Olof Palme, Ibsens Brand och Dostojevskis Brott och straff. Filip Sandén har också varit teaterchef och konstnärlig ledare för Malmö musikteater och regisserat opera. Som filmskådespelare blev han nominerad till European Film Award för Susanne Ostens Skyddsängeln. 2002 tilldelades Sandén Svenska Dagbladets Thalia-pris för rollen som Albert Speer på Göteborgs stadsteater. Han har även erhållit den kungliga medaljen Litteris et Artibus för framstående konstnärliga insatser inom scenisk framställning. För första gången i Sverige satte judiska teatern upp den israeliske dramatikern Hanoch Levins pjäs Jobs lidanden i Filip Sandéns regi. Kan du berätta om varför du är här? Ja, det kan jag göra. Jag blev kontaktad av dig. Du frågade om jag ville göra någonting här på Judiska teatern, och det blev jag väldigt smickrad över och glad över, eftersom det här hade varit en konstnärlig fristad i det stockholmska teaterlivet. En fristad i den bemärkelsen att den var fri från konventioner. Det förväntade. Man blev alltid överraskad när man kom hit. Och man visste inte riktigt vad det var man skulle se. Det var en slags plats för överraskning och för konst. Konstnärliga uttryck som vi inte var så vana vid från teaterscenen så där till vardags i Stockholm. Och så frågade du mig om jag kände till en dramatiker som heter Jean-Jacques Levin, och det sa jag att jag inte gjorde. Och det visade sig att det var inte många andra som gjorde heller, utan det var via dina kontakter och kunskaper från Israel och Tel Aviv i synnerhet som du hade kommit i kontakt med den här dramatikern. Och så gav du mig en bok med några av hans pjäser som var översatta till engelska. Och som jag läste med en slags stigande grad av nyfikenhet och upphetsning. Därför att det var en slags modern Shakespeare. Det fanns någonting som inte var klart från början när man läste pjäsen. Det var inga färdiga påståenden. Utan det var snarast tvärtom. Den var sina egna spegelbilder, sina egna reflektioner som ett kaleidoskop. Det öppnade sig. Det var existentiella nivåer som satte igång. Både liksom politiskt, mänskligt och dramatiskt. Och jag menar, jag har sagt det förut och jag hävdar det, att Jean-Jacques Levins dramatik är liksom i paritet med Beckett och Chekhov och de stora människoskildrarna. Och Shakespeare också. Eftersom vad som utmärker Shakespeare tycker jag, det är både den här, att både göra roligt och hemskt och sorgligt och komiskt på samma gång. Det kan Jean-Jacques Levin också. Det kan i väldigt liten grad skandinavisk eller nordeuropeisk dramatik tycker jag. Men några få undantag då av de stora. Och dit hör absolut Jean-Jacques Levin. Så att när jag läste den här pjäsen så blev jag, pjäserna, så jag blev väldigt tagen och väldigt sådär överrumplad över komplexiteten i det. Och fick en väldig lust naturligtvis att göra det, och såg också möjligheten att i Stockholm presentera ett material
som hade så många motsättningar inbyggda i sig. Och som inte gav några färdiga svar utan bara ställde ännu fler frågor. Och så här. Och den här pjäsen då som vi gjorde kom att göra här på Ljuska teatern med Jobs lidande ställde ju den stora frågan, vad är en människa? Och den pjäsen vrider och vänder på den frågan. Den är som ett prisma i, som blir belyst. Och det liksom blixtrar och skiner allt eftersom den där snurrar och rör sig. Det är som solen och månen. Och solen och jorden rör sig så här. Så fungerar den pjäsen i sitt försök att svara på den stora frågan. Vad är en människa? Vad har hänt i Alexandria? Ni sa att ni visste. Vad har hänt i Alexandria? Vad har hänt? Ett våldsamt oväder. Hamnen har översvämmats. Era varv har sjunkit i vattnet. Och era skepp krossats mot klipporna. Åt helvete! Med dig! Åt helvete! Och säg inte till mig! Inte ditt! Sänk rösten. Dröj! Hund! Hund är ute! Vi avnämmer din hund och följer din hund! Hund! Bakom din hund är! Fri! När du gav mig möjligheten att komma hit och göra ett sånt material så var ju det ett stort privilegium. Och vi ska väl också berätta det att som vi arbetade här så jobbade man, jag fick jobba tätt ihop då med dig som var den konstnärliga ledaren här. Därför att man gör så att säga ett projekt åt gången här, man arbetar fokuserat med ett material och man hänger sig och fördjupar sig. I det. Och när vi valde då den här jobbslidanden så kunde jag tillsammans med dig liksom börja prata om hur det skulle se ut. Hur såg min fantasi ut och vad önskade ni er och sådär. Och det där är ju också väldigt privilegierat att få göra det. Att inte göra slags löpande band på de stora institutionerna fungerar på ett annat sätt. Där har man ett uppdrag från skattebetalarna som är publiken att leverera historieberättande mycket och så bra som möjligt och på så kort tid och billigt som möjligt. Och de här premisserna som Judiska teatern kunde erbjuda var helt annorlunda. Så att vad man kunde göra var att mycket, mycket långsamt börja bygga en fantasi, bygga en föreställning i huvudet tillsammans. Och vi kunde börja prata om rollfördelning och hur det skulle se ut och vi fick då en scenograf inkopplad som heter Lasse Östberg som också blev väldigt förtjust i materialet. Han sa till mig, han är från Norrland, från Umeå, han sa så här: hörru, det var nog länge sedan jag läste någonting så himla spännande som det här. Vad är det här för någonting? Jag har aldrig hört talas om den här författaren. Vad är det för någonting? Och han blev väldigt tagen av det och hittade så småningom en jättefin lösning på det där vi utgick ifrån Judiska teaterns teaterrum. Och då är vi direkt igång med det som roar mig, nämligen det som händer inte bara på scenen utan i hela rummet, i hela teaterrummet. Och här blev det en väldigt integrerad del kan man säga. Där det sceniska och det publika ingick en enhet. Publiken satt ju längs långsidorna här i ett gradängsystem så här. Och där det stora fönstret kom att spela en stor roll i föreställning. Men där också den delen av rummet med det lilla biblioteket, kontoret och trappan upp till övervåningen också kom att spela en stor roll i scenografin. Och det där väldigt självklara sättet hur det här rummet blev en del av berättelsen var också en stor tillfredsställelse. Linus Fällbom som gjorde ljuset, han ljusatte till och med ett av de stora träden här utanför som vi kunde använda när mörkret föll och så vidare. Och vi hade stora jätteflodljus som stod ute på som vi ansökte tillstånd om att få sätta ut på stora stativ här ute som vi kunde använda.
för att återvända till förutsättningarna så vill jag verkligen understryka att få skapa en föreställning tillsammans med ett hus, en teater av den här sorten, är någonting helt annat än den lite mer slentrianmässiga stora teaterinstitutionen. Och det ger plötsligt en slags tillgång. Det ger lugn och det ger stabilitet, men det ger en också möjlighet att våga lite mera. Man behöver inte vara rädd för att misslyckas på samma sätt, därför att det finns ett moment av konstnärligt experiment och fanns här ute i väldigt hög grad som gjorde att man behövde inte vara rädd för att misslyckas, därför att misslyckandet var en del av, fanns med som en faktor när man pratade, att vi inte riktigt visste hur det skulle sluta. Och det vet man aldrig när man går igång med en teaterföreställning, men här ute var det liksom okej att ge sig ut på den här resan i undersökandet av en ny dramatiker, skapa en ensemble med människor som aldrig har träffat varandra med väldigt olika bakgrund. Pjäsen handlar till stor del mycket om dubbla identiteter, och vi ville också ha det manifesterat i vår ensemble. Så vi sa det, det var både stockholmare och göteborgare och muslimer och kristna och judar, och det var en jävla blandning av folk som var med. Men alla samlades kring de här stora frågorna då, så skickligt formulerat av Levin, och så humoristiskt och överraskande och smärtsamt och mörkt och ljust och dramatiskt och komiskt. Vi samlades runt det här materialet på ett väldigt intresserat sätt. För vi började inte repetera liksom traditionellt med en gång. Utan vi började tidigt i augusti. Det var varmt. Och vi satt där ute nere på det stora vackra betongbordet där nere. Och så drack vi te och kaffe och folk hade lite bullar och grejer med. Eller också fick vi fika härifrån. Och så satt vi och läste pjäsen i lugn och ro. Stanna, snacka. Det fanns tid. Och vi hade disponerat materialet och tiden så att vi kunde låta alla prata. Alla kunde vara med liksom och försöka fatta och förstå alla frågor. Ingen fråga var för dum och så vidare. Och långsamt så kunde jag också injicera då via det här samtalet nere runt det här fikabordet när vi läste min önskan om det som vi ibland kallar lite slarvigt den judiska humorn, eller vad är självironi och vad är självinsikt och de där sakerna som kanske inte alltid är det som står högt upp på agendan i vårat land så där. Framförallt inte inom teatern, som kan vara väldigt moraliserande och rättrådig svensk teater, trendkänslig, att man ska liksom, just nu är det väldigt trendigt med detta och då ska det presenteras och manifesteras i föreställning, och det finns inte utrymme för andra överraskningar än det, så att säga, än det vi redan vet. Men här kunde jag försöka få den här ensemblen att börja tänka lite grann i de banorna. Att någonting som är väldigt, väldigt sorgligt kanske kan framföras på ett väldigt, väldigt fräckt sagt, men underhållande sätt. Eller på ett väldigt sorglustigt sätt. Då. Vi talade om, och vi hämtade det dels ur Janocks egna formuleringar och hans sista pjäs, Requiem. Där att skådespelaren är en elak djävul. Han är en slags fräck djävulsängel som kommer någonstans ifrån himlen eller underjorden och liksom befolkar jorden och är en jävligt fräck historieberättare och kan bli till många saker, kan förvandla sig, kan många saker som publiken inte kan. A cunning devil liksom. Och det där tog vi fasta på väldigt mycket, så att skådespelarna kunde bli till olika saker. Och det visade sig också att våran kostymör, hon gjorde också så att hon gjorde kläder som kunde olika saker. Så man drog ut en arm så kunde det bli en sak. En frack, ett frackskjorte kunde man knäppa upp så att det blev en annan rock. Och, ja, vi jobbade väldigt mycket när vi sen började arbeta med det här med dubbla identiteter. Hur man kunde gå från att vara en fin herre vid ett middagssällskap till en utblottad tiggare som inte hade ätit på länge och sådär. Och hur man vände på en femöring inför publikens ögon. Min herre, en skara tiggare eländigare än den förra anhåller om tillåtelse att få komma till bordet. En andra omgång på denna benhög. Lovade du, herre vår Gud, världens konung, du som ger föda åt hela världen. Och så kom jag in.
Det som har mättat tvånget kommer inte att svika förväntningarna en fredig gång heller. Ingen mer märg och ingen köttsaft finns kvar så sant. Men benet är i gengäld redan mört, mjukt, upplöst, nästan mosat och färdigt att konsumeras. Ja, vi frossar i oss en varm benvälling. Resten tar tallen hand om. Det här händer det att någon råkar ett ben som har lite märkt och sett kvar. För med tiden så läggs det tidigare riktigt in med herrarnas form. Så det är sug i något annat. Andra hoppar över så vitt. Och då kommer vi det! Jag tycker hur vi stundtals lyckades få till en väldigt lite överraskande föreställning på det sättet att de här sex killarna som var med i showen, att de kunde byta identitet framför våra ögon ganska snabbt. Vi hade också hjälp då av en musik som skrevs till föreställningen och som vi sen kunde använda och rytmisera med. Men framförallt det här med dubbla identiteter och en slags humor. Och en slags, vad är smärta och sorg? Det här är ju en pjäs om att förlora mycket, om att mista. Och vad det gör med oss. Att när man ska beskriva det värsta, när man ska beskriva smärtan över att ha mist sina tre barn. Som bärs in på scenen, döda. I likpåsar som vi hade i det här fallet. Och där följer en lång scen när pappan berättar om hur det är. Hur jag har det nu. När mina barn ligger i de här likpåsarna framför mig. Hur man gör då för att beskriva smärta, känsla. Känslan. Och där hade vi ju då jättemycket glädje av de här samtalen vi hade då om det här med. Att ska man berätta om det svåraste så kanske man ska göra det på ett enormt fräckt och listigt sätt istället. Precis som Jean-Jacques Levin menar att de här skådespelarjävlarna, skådespelaränglarna gör när de berättar historier. Vi lekte med om man sluter ögonen och så öppnar man igen. Det där liksom, titt ut. Som när barn tycker det är så roligt, småbarn. Titt ut, att man är borta och så försvinner man. Vi gjorde ju väldigt enkelt så att man bara kunde vända på sig. Så kom man ut som någon annan. Också i de här sorgligaste scenerna där killar vi har sett bara tiggar och så. Plötsligt kommer de in som dödens budbärare och är på något helt annat sätt. Och det går väldigt snabbt. Och hur det skapade möjligheter för den som i det här fallet då som spelade jobb att gestalta den här stora smärtan, att det som var runt omkring var inte också sorgligt utan han hade någonting att spela mot. Att det ena inte är sannare än det andra. På något sätt. Det var väl det vi sysslade med också mycket. Om konventionerna kring vad sorg och smärta och förlust och övergivenhet, vad det är för någonting. Hur känns det och hur ser det ut och sådär. Och alla de här processerna som vi satte igång. De fick ihop ensemblen på ett sätt. Det uppstod någon slags tyst stolthet de här killarna mellan. För de visste att vi arbetar med ett material som ingen känner till. Men som vi kan märka, inte minst rent fysiskt som skådespelare, är ett väldigt starkt material. Det här är texter som är förlösande, som öppnar upp för massor med frågor. Och som gör att skådespelarna kommer i kontakt med sina undermedvetna impulser. Och under min ledning så lyckades vi på något sätt säga att var och en här är bra som den är. Vi hade ju också en elev med från teaterhögskolan som inte var ett dugg erfaren. Så hade vi erfarna skådespelare. Men det var ett bra givande och tagande här. Och jag sa det att de impulser ni får, de är sanna. För det finns bara en som är som du. Så kunde man säga till en skådespelare. Det finns bara du och du kan bara... Det är bara du som kan det du kan. Ingen annan kan det här. Så det måste du ge till oss. Det måste du
liksom använda dig av och visa. Så att, hur ska jag säga, blyga och lite töntiga svenskar, så att säga, blev väldigt förlösta. Dels av den här platsen och det här rummet, men naturligtvis också av materialet. Och det visar, tycker jag, den här storheten i Janocks dramatik. Att den handlar inte bara om judar och araber eller det judiska folkets lidande eller dess omöjliga framtid eller Mellanösternkonflikten, utan handlar om stora existentiella frågor som talar till vilken jävla svensk medelklasskille som helst. Det är också lite symptomatiskt att efter den här, som det blev en väldigt, som jag upplevde den, väldigt populär föreställning i den bemärkelsen att folk ville se den. Den blev uppskattad och den blev omtalad. Och den betydde mycket för dem som hade varit här. Men det är så symptomatiskt att vi inte har sett efter det. Har vi inte sett en enda föreställning av Jean-Jacques Levin i Stockholm. Så den löser som ett blås väldigt kort tid. Och sen så, nej. Och jag har mött det här motståndet på institutionerna i Sverige. Nej, vi orkar inte ta i Mellanösternkonflikten. Och när jag då menar att Jean-Jacques Levin inte enbart är det, utan han talar om de helt andra saker också, fast han är därifrån och kanske tar sitt avstamp där, så hjälper inte det. Det blir någon slags paria kring Mellanöstern, Mellanösternproblematiken. Och eftersom den muslimska och den kristna motsättningen är så stark, så orkar man överhuvudtaget inte dela med. Ska vi också dela med vårt jättetrauma med judarna? Liksom? Det är som om den svenska teatern inte står ut med det. Eller inte kan orka ta i det ens en gång. Trots att det då finns människor med både intresse och, hur ska jag säga, liksom tradition. Som du och jag till exempel, som skulle kunna dela med de här frågorna. Och som vet vad de innebär. Så är man väldigt, väldigt rädd. Jag har mött ett väldigt stort motstånd mot att ta i de här frågorna. Och den här platsen, och det är det jag menar med den här judiska teatern, har inte bara för att den heter judiska teatern kunnat syssla med de här frågorna, utan den har i teatern här har alltid valt ämnen, ja, som de andra inte har velat ta i. Och det behöver inte ha varit någonting med judisk koppling, det är det som har varit så fint. Den här har hetat judiska teatern av flera olika orsaker, men den konst vi har kunnat se, teaterkonst och allkonst och installationskonst vi har kunnat se här ute, har inte varit nödvändigt så att den har varit knuten till några judiska teman alltid, utan den har talat om andra saker som de andra institutionerna, eller som institutionerna inte vill tala om. Vi har inte, här ute finns heller inget behov av att leva upp till liksom egenfinansiering eller publiksiffror eller på det sättet, utan varje experiment är en resa och är ett undersökande och mynnar ut i ett konstverk som man får tycka vad man vill om, så att säga, som inte är programmatiskt på det sättet. Och det var ju den stora upplevelsen, det vet jag, de andra i ensemblen, alltså alla vi som jobbar där, som kom utifrån och jobbar där, kände som en stor frihet. Och just den där stoltheten som uppstod mellan skådespelarna, det var kanske en gång som det uppstod en irritation av den traditionella typen att du är så jävla dum, nej du är dum, nej jag är dum och du är dum. Alltså sådana här fåning som har ofta, och det var någon vecka innan premiären, då man är nervös, därför man omfattar inte hela materialet ännu, man vill så mycket och sådär. Men det var också en enda gång, tror jag, det uppstod någon irritation. Men för övrigt var det faktiskt någon slags överraskad nyfikenhet som präglade vårt arbete hela tiden. Och det var som om folk, när de tog bussen hit eller cyklade eller hur de nu kom hit, och så sågs man här. Och det var som om de la av sig allt det andra. Så var vi här. Det var liksom helgat åt det här projektet och man kände sig utvald och privilegierad och vi fick ta del av en dramatik som vi inte möter annars. Så att, det var nog en av mina lyckligaste perioder i mitt liv. Thank you.
det våldet som fanns i pjäsen, att det skulle vi se. Vi skulle liksom inte hitta teatrala lösningar för det våldet. Och de blod och de kroppsvätskor och det som exponeras i stycket, det skulle också publiken exponeras för. Vi ville inte poetisera. Det finns en scen där några personer drar ut tänderna på jobb. Vi ville liksom inte poetisera. Det finns ju massor av lösningar hur man kan göra sånt där. Att man liksom hör ljud och så ser man skådespelaren som ser det för sig. Det finns tusen sätt att hitta estetiska lösningar på det där. Men vi vill inte göra det, därför att den här pjäsen handlar om människan och människans kropp. Och vad som händer när människans kropp blir fråntagen, inte bara sina ägodelar, pengar och sin familj, utan också sina kläder, sina tänder. Sitt hår. Bit ihop! Smält ditt skrik! När man blir fråntagen allt det som har ett namn. Som är mitt namn. Och man inte heter någonting längre. Det som hände i konstruktionslägen. Man blir ett nummer eller man blir ingen. Och då var vi tvungna liksom, eller jag ville att vi skulle uppleva det på riktigt. Så vi använde oss av väldigt realistiska, i den mån man kan göra det, lösningar på det här. Pjäsen slutar ju också med att han vägrar att säga att han inte är någon människa. Därför att det kommer en förtryckarmakt och tar över när han har förlorat allting. Och de säger att du ska säga att du inte tror på Gud och du ska säga att du inte är någon människa. Då får du leva. Och då vägrar Jobb att göra det. Och då tar han hellre straffet, och straffet är att bli satt på en påle. Man kör upp en påle i stjärten alltså. Och så höjer man upp den där pålen och så sitter människan på den där pålen. Och så dör man där. Det är en form för, ja, slags perverterad form för korsfästelse. Det är också en kommentar kring det. Det är så mänskligt. Det är väl klart att man säger, ja, men jag går med på vad som helst. Bara ta bort mig härifrån, för det här gör så jävla ont. Så vi var tvungna att visa hur ont det gjorde. Och vi var tvungna att ha de här våldsamma skriken när de drar ut de här tänderna. Vi var tvungna att visa de här barnens likpåsar. Vi var tvungna att visa hans nakenhet. Vi var tvungna att visa kroppsvätskor och blod och allt det här. För att det som pjäsen handlar om är allt det där. Var går gränsen för när vi kan kalla oss vid namn och så vidare? Vilken rätt har vi att finnas? Jag heter Filip och jag bor där och jag har en bil och så där. När slutar de självklarheterna att vara liksom verkliga för oss? Och det var en chock för publiken. Dels det här fysiska, hur klokt tyckte jag vi löste det, och publiken satt så nära. Man såg faktiskt en människa som sitter upp sprättad på en påle och hur det rinner äckliga saker ut ur den pålen. Det kunde vi också lösa. Så att folk gick ju alltid sådär. Det var alltid några som gick, de tyckte det var så jävla plågsamt. Men jag tyckte att det var nödvändigt att vi gjorde det. Den typ, och det är också liksom anti-stockholmska teaterlivet, Sverige, att göra det på det sättet. Det är inte en tradition som det är en tradition som hör mer till kontinenten, och Boal och Arabal och föreställningar av den typen som vi väldigt sällan ser här. Men det, för oss var det nödvändigt att göra det. Så vi startar föreställningen oerhört elegant, vackert som en svensk tennmiddag ungefär, eller enkomiddag. Och sen så slutar det med en man som där det rinner blod och skit ur på en påle som säger, okej, jag är inte någon, jag är ingen människa. Jag slipper det här. Och blir på så sätt begriplig. Det kunde vara du och jag. Vad är en människa? Spetsen på en påle. En människa spetsen på en påle.
vind åt döden. Broren, djupare förtvivlan kan ingen föreställa sig. Efter ett sådant mörker kan horisonten vara ljusna. Det är en antimilitarist stycke också. Jobb. Han har Levins hela liksom, allt han har skrivit har ju haft en sån underton. Och det är därför han har varit stundtals så liksom bortstött ur det israeliska samfundet, för han har gått emot det här, de militära lösningarna. Och det är en väldigt stark, det finns ju väldigt starkt när det kommer en främmande militärmakt och intar den här platsen där Jobb befinner sig. Och vad som händer då inför fascismen och inför det militära hotet och hur det deformerar människan. Det finns en officer som kommer in som är visade sig en oerhört känslig man, men som är helt deformerad av sitt yrke. Det finns en cirkusdirektör, och den där cirkusdirektören och den där officeren, de hittar varandra. Därför när Jobb sitter uppträdd på den där pålen så tänker han så här: okej, du vaktar honom, säger cirkusdirektören till officeren, så säljer jag biljetter, för det här är ju helt fantastiskt att titta på. Så de ingår en deal. Och det är en slags väldigt, väldigt enkel, hur ska jag säga, vänsterpolitisk, alltså marxistisk läsning. Där våldet och militarismen och kapitalismen och i det här fallet även underhållningsbranschen går ihop. Kring människan, kring det mänskliga lidandet och tjäna pengar på det. Och det finns också. Det fanns ju, den här pjäsen skrevs på slutet av 70-talet, spelades en gång i, några gånger i Israel 1982 och sen aldrig spelad där mera. Ska vi också veta. Så var ju det också en vänsterpjäs. En antikapitalistisk pjäs. Och det är liksom, så det finns där också. Så det är klart att den här föreställningen provocerar väldigt mycket. Syn på den här mannen! En sådan föreställning som ges utan publik. Vilket slöseri! Syn på alla dessa potentiella biljetter som ropar utan att det hörs. Som själar hos alla barn som aldrig fått se idag. Och då har jag ingenting sagt om det pedagogiska värdet av en dylik föreställning, där publiken fortfarande undrar om Gud finns. Eller inte? Jag vet. Musikcirkusar i Europas alla huvudstäder. Jag överdriver inte när jag säger att den är till Europa för mina fötter. Jag har striptease-dansöss, jag har dvärgar, franskt kök, sprit och dansorkester. Vad jag saknar är just en rumpa som brinner på en spets. $500 till kejsarens skattkammare i utbyte mot tillstånd att få visa den här mannen i min föreställning. Skulle kejsaren sälja biljetten i egen regi, skulle jag få ut minst 5 000. Va? Där kan man säga att gudsfrågan och den bibliska myten som Jean-Loc bygger sin pjäs på får ju sin antites genom Jean-Locs pjäs. Så han använder en biblisk myt till att göra den icke-biblisk, till att göra den helt politisk och samtida. Så när han blandar ihop det här mycket medvetet mellan människans grundläggande känsla av övergivenhet som får den att skapa en gud och en tröst och en religion att fästa sig vid. Den parallelliserar han med den moderna människans, det övergivna moderna barnet som inte ropar på Gud utan ropar på pappa. Eller mamma i det här, eller pappa i det här fallet. Och han parallelliserar dem och han gör människan till Gud och guden till människan. Han vänder på det. I Bibeln är ju Jobb en hjälte som utstår alla lidanden. Och sen blir han, jag menar, Gud kan inte ta från honom fler saker än han gör. Och eftersom han fortfarande prisar Gud så tackar Gud honom för det. Och gör honom, liksom, hjälper upp honom igen.
I Janaks pjäs är det precis tvärtom. I det ögonblicket han tackar Gud och säger nej, jag överger inte Gud, så får han utstå ännu mer lidande och ännu mer smärta. Och när den blir honom övermäktig, då säger han så här: okej, jag tror, jag säger att Gud inte finns. Jag ger mig, det onda vinner liksom. Och i det, när det onda vinner då får han ingen, då är det för sent. Då blir han inte belönad för att han liksom sa det som förtryckarna ville höra. Utan då lämnar de honom och då skiter de i honom. Då lämnar de honom och dör där. Då har han både ljugit för sig själv och för världen. Och bytt åsikt och ändrat allt eftersom han menar att han ska kunna klara sig. Då hjälper inte det. Så han blir ju en slags modern antihjälte. Så de bibliska motiven för att liksom bli upprättad av Gud, de faller fullständigt i Janoks värld. Och det var väl det han blev så, det var väl det man tyckte var så jävla fräckt. Så gör man inte. Du ändrar inte på de grundläggande liksom avtalen mellan människan och Gud. Och det var vad Levin gjorde. Så att på det sättet är den ju väldigt svart. Och på det sättet så är det så fantastiskt, för att när Job är död sen, då kommer alla de här, då kommer alla de döda in på scenen. Och så säger de så här: men det är okej, vi förstår, vi fattar. Jag menar, får man en påle uppkörd genom arslet, så är det klart att man skriker: ja, Gud finns inte, jag går med på vad som helst, bara du plockar ner mig härifrån. Men jag menar, så, alltså, nu är du död, det gick inte. Och nu, vet du vad du kan få göra nu? Och du kan få vila. Och det är så skönt. Det blir så bra allting. Och du behöver inte vara rädd längre. Allting är okej. Så han tar oss en sväng till och säger att... det är okej. Det är okej att göra fel inför Gud. Det är okej att inte stå ut och hålla och sådär. Och klara sig och så. Det är okej också att gå andra vägen och göra fel. Det är okej att bli straffad och dö också. För då får du lugn och ro. Då kan vi vila tillsammans här. Lägg dig nu ner här. Ta det lugnt liksom. Men världen är inte utan medkänsla. Och vi kommer att finna vila. Så vila då de döda. Tysta och tålmodiga. Gräs växer över våra döda kroppar. Skriken i vinden förtonar. Alltså det är ju så här med den här pjäsen. Jag skulle vilja göra den igen. Och jag skulle vilja göra den så där var femte år. Alltså om och om och om igen. Därför jag, mitt sätt att se på teater och mina drömmar om teater, den teater man kan göra, som jag fick tillfälle att göra här, den påverkades av den här uppsättningen. Hon påverkades av, och jag, av Levins text då. Så det finns ett sätt att göra teater på som kan vara livsförändrande. Och det här var en av de produktionerna som var det. Och då ska vi återigen vara medvetna om det, att pjäser, tror jag, historier som innehåller en stark moralisk konflikt. Fångar en publik på ett annat sätt. På ett starkare sätt än historier som saknar en moralisk konflikt. Eller föreställningar som inte har tagit fram den moraliska konflikten. Den moraliska konflikten fångar nästan alla publiker. Och fångar ensembler och regissörer som sysslar med den moraliska konflikten. Det är på något sätt som om det är det vi vill se. Vi vill se de val vi står inför. Vi vill se vilka möjligheter vi har. Vi vill se om vi har en morgondag om jag väljer så. Eller har jag ingen morgondag om jag väljer så. Vem är jag om jag går till höger eller om jag går till vänster? Vad händer med mitt liv om jag nu avstår eller om jag säger ja? Alltså, de här frågorna har jag märkt på publiken. Det är de avgörande frågorna. Det är de som publiken vill möta i teaterform. Sen får det gärna vara underhållande och kul och skickligt och vackert och vad du vill och hemskt och roligt och allt det där. Men utan den moraliska konflikten så blir en teaterföreställning mindre angelägen och mindre viktig.
den här pjäsen, Jobs lidande, är kanske den ultimata moralkonflikten. Nämligen att för att slippa lida ska jag avsäga mig mitt namn. Men världen är inte utan medkänsla. Och vi kommer att finna vila.